Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag då ska vi göra jättegoda saftiga äppelrutor, en äppelkaka. Äppelpaj i all ära, men den här äppelkakan, den kanske är snäppet bättre ändå. Den är väldigt saftig, du har den här kanelsmaken som man brukar ha i äppelpajen ändå. Och man serverar gärna den här med vaniljsås eller en vaniljkräm. Väldigt, väldigt god, går jättebra att frysa och när du tinar upp den så är den nästan som färdigbakad. Den är väldigt saftig och mjuk och underbara smaker tycker jag. Den är inte så jättesvår att göra ändå, men det är en del ingredienser. Men vi ska börja med att sätta igång ugnen. 175 grader på över-undervärme. Och kakan den ska då gräddas i nedre delen av ugnen. Så passa på att ta det här bakgallret, grillgallret redan nu. Och lägg det i nedre delen av ugnen. Så att nu går vi igenom ingredienserna. Tre till fyra stycken gröna äpplen. Jag använder Granny Smith. Jag tycker de funkar riktigt bra när det kommer till bakning. De har ju lite syra i sig, vilket är perfekt för vi ska använda en del socker i dem här. Men jag börjar med att skala tre stycken och sen ska vi skära ut små bitar utav dem här. Jag passar på att skära med halvtjocka skivor, vad kan det vara? Nästan en centimeter, något sånt där. Ser ni? Så där kanske är lagom. Det spelar egentligen ingen större roll. Så, en liten bunke. En deciliter strösocker. Två matskedar där kanel, ungefär 3 teskedar kardemumma. Blandar. Då tar vi ner lite så. Blandar. Där sparar vi 175 gram rumsvarmt smör, 4 hela deciliter strösocker. Sen kan man ta vaniljsocker, en matsked, där är mitt egengjorda, eller så tar man butikens. Jag tar ju det egengjorda. En matsked. Så. Elvisp, vispa det här på röst. Du kan göra det med en slev också. Jag tycker att det här är skönare och lättare. Perfekt. Tre stycken ägg. Två deciliter mjölk. Så vispar vi. Sådär, lite lagom. Nu ser det här lite skabbigt ut. Det är fettet som flyter runt. Eftersom att det är fett och mjölk, det har svårt att blanda sig. Men det här kommer att bli en smet sen när mjölet kommer. 4 deciliter vetemjöl, 240 gram ungefär. Tar vi lite vanligt bakpulver, en hel matsked. Nu är det så kompakt. Så nu gör vi så att det blir lite mer poröst. Så.
ner i mjölet. Så blandar vi ihop det här. Anledningen varför vi blandar bakpulver i mjölet är bara för att det ska finfördelas i vätskan. Annars riskerar man att kakan kommer gräddas ojämnt, att den reser sig ojämnt i ugnen. Så gör vi det här, så minimerar vi den risken, även om det kommer blanda sig här i. Ner med detta, ner i den här skålen. Så vispar vi bara lite grann. Ja, perfekt. Städar undan lite. En bakform som är ungefär 25 gånger 30 cm. Gärna i någon form utav stål eller aluminium. För glas gör så att vi får en ojämnare gräddning och det tar längre tid för värmen att komma under. Så de här rekommenderar jag. Den är ganska tunn. Lite vanligt så här bakplåtspapper, smörpapper. Häller bara ut smeten här i. Om det skulle vara några klumpar kvar så gör det faktiskt ingenting. De kommer flyta ut eller försvinna i smeten när det gräddas sen ändå. Man ska inte vispa för länge så att vi bildar onödiga glutentrådar. Så att vi får en seg kaka. Då har vi våra äppelbitar. De kan ha droppat av lite, så där får vi kvar lite av det. Så om man vill ska man passa på och blanda dem med det som finns kvar. Så vi får lite extra smak. Sen trycker vi ner de här äppelbitarna lite grann i kakan. Sådär då. Ja, det blev lite äpplen kvar ändå då. Några stycken. Ska vi se, en liten där kan vi sätta. Så! Nu ska vi grädda den här kakan i nedre delen i ugnen ungefär 30-35 minuter tills vi får en fin färg. Ja, äppelbitar över och lite så här smet kvar. Då kan vi äta så här som godis. Gott det här med. Nu är kakan klar, men den ska få sätta sig lite, så den får gärna svalna lite i formen ungefär 30 minuter. Sen kan man skölja upp den och kanske börja äta redan då. Så att, ja, vi får låta den svalna. Kakan. Mjuk, saftig äppelkaka, äppelruta, vad man nu vill kalla det för. Det luktar så här härligt kanelig. Mm. Den är så jättemjuk och fluffig och saftig på samma sätt. Äpplekanelen gifter sig jättebra i smakerna. Och sen har vi att den är ju lite... Du har ju det här lilla bruna här. Socker som har karamelliserat lite. Det är inte krispigt men mjukt, men du får en liten härlig kolatoner här. Det här är jättegott sen också till med rårörd vaniljvisp eller vaniljsås, vad som helst också. Men den går jättebra att bara äta så här som den är.
Helt fantastisk tycker jag. Prova det här receptet. Skriv också vad du tycker och tänker då också. Och skriv annars också vad du tycker och tänker om den här videon. Så att jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här. Jag hoppas att vi syns snart igen. Glöm inte också att följa mig på mitt Instagram-konto andreas_cook. Så hoppas att vi syns snart igen. Tack så jättemycket för att du tittade. Hej då!